Nej, men ibland kan folk tända på lite otippade grejer. Det var en kompis med, hon sa så här: jag kan tycka det är sexigt när killar är lite smutsiga. Jag fattar vad hon syftar på sådär. Alltså, jag har sett kalendrar med brandmän. Ja, men som, de är ju så här, de har bara överkropp, mycket muskler, och så kanske de har lite smuts, någon här sot eller någonting på överkroppen. Eller någon så här byggarbetare som också är liksom muskulös med bara överkropp och har någon byggolja eller någonting på. Jag har aldrig haft ett jobb. Jag tänker att det är det man behöver när man bygger. Tegelsten, murbruk och byggolja. Men det måste ju vara rätt liksom typ av smuts och rätt typ av yrke för att det ska vara sexigt. Det är ju ganska sällan man ser en kalender med lite olika foton av en revisor som skitit på sig.